glasögon där allting ingår. Från 199 kronor i månaden får du tre par att matcha dina stilar med. Nu är det soffbytardagar på Mio. Och våra butiker är fyllda med nyheter och inspiration. Det firar vi med upp till 2000 kronor i rabatt på många av våra soffor. Så passa på att komma in till oss och spana in höstens nyheter. Välkommen till Mio. Hey.